Hej! I det här avsnittet ska det handla om notvärden. Notvärdena anger hur länge en ton ska klinga. Tidigare har det handlat om tonhöjd, alltså hur högt eller lågt man vill att någonting ska låta. Men här handlar det om längden på tonerna, notvärden. Och då föreställer man sig, jag ska säga också förresten att en del av er tycker att det här är kanske väldigt enkelt och grundläggande. I så fall kan du ta det lite längre fram i filmen och förhoppningsvis hitta något matnyttigt då. En del av er kommer att tycka att det här är lite lagom och då är det bara att gratulera. Och för dig som tycker det är lite svårt så kan du kanske pausa lite här och var och ta om vissa partier för att se om du kan få ihop helheten då så att säga. Notvärden. I musikens värld så tänker man sig att notvärden hela tiden liksom förökar sig genom delning. Man utgår från en helhet, en grundläggande enhet. En helhet som därför då kallas för helnot. Och helnoten brukar ju vara en lite oval klump. Jag gör det lite mer som en cirkel förhoppningsvis. En sån här helnot, den motsvarar 4 taktslag. Mycket av det här kring notskrift handlar om att dela saker jämnt på 2. Alltså förökning genom delning. En hel not, hade det varit en vanlig notskrift så hade den kanske mer sett ut sådär, en hel not. Den där helnoten motsvarar 4 slag, 1, 2, 3, 4. Och det mesta av den musik vi ägnar oss åt i kören går i 4/4-takt. Inte all musik, men det absolut mesta. Liksom i övrig pop- och rockmusik och country och vad det nu kan vara för någonting. Så är ofta 4/4-takt på något sätt den allra vanligaste taktarten. Och i det här fallet är det praktiskt då eftersom helnoten skulle sträcka sig över 4 taktslag. I 4/4-takt så rymmer en takt just 4 taktslag. Vilket betyder att helnoten täcker en hel takt så länge det är 4/4-takt. Okej, förökning genom delning. Om man nu vill ha ett lite mindre notvärde än så här, ja, då kan man klyva den här mitt i tu. Och då får man plötsligt istället för bara en helnot så har man 2 halvnoter istället. När helnoten rörde sig över 4 taktslag så rör sig de här 2 halvnoterna över 2 taktslag vardera. Helnoten, na, det var 4 slag. Halvnoten, na, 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 så. Helnot, halvnot, kör vi vidare med vår delningsprocess, ja då blir det naturligtvis fjärdedelar då. Och fjärdedelarna betyder att det blir en ton per taktslag, så det blir som na, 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 na. Detta delande kan fortsätta i 8:ondelar. Och då ska man få plats med 8 noter inom, eller 8 toner inom tidsrymden 4 taktslag, det vill säga na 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 na. Men nu skulle sjunga de här i följd. Jag börjar med den första enheten som var helnot, sen halvnot, sen fjärdedel och sen 8:ondelar och låter varje sånt här lite exempel täcka en takt. Så börjar med helnot så här 1, 2, 3, 4. Na, halvnot, na, na, fjärdedel, na, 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 åttondel, na, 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 sådär. Och i en notskrift då så skulle detta se ut så här istället. Högst upp har vi helnoten. Här har vi halvnoterna. När helnoten delar sig i 2 blir det halvnoten. När vi fortsätter delningsprocessen så hamnar vi i 4/4-noter. Fortsätter vi ett snäpp till 8:ondelsnoter. Och vi kan fortsätta till 16:ondelar också. Na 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 na. Den här delningsprocessen kan fortsätta ännu längre till 32:ondelsnoter, men det går så fort så det vet jag inte om jag kan sjunga än, så det lämnar vi därhän. Men om vi nöjer oss med de här än så länge, helnot, halvnot, fjärdedel, 8:ondel, 16:ondel. Var och en av de här notvärden har också en korresponderande paus. Om man istället vill att musiken
eller den stämman man befinner sig i ska vara tyst motsvarande längd, så finns det då en hel paus. Och den ser ut så där. Helpausen är som en, vad ska vi säga, en svart rektangel som hänger i en lina. Hel paus. Halvpaus, om man då ska vara tyst i två taktslag, det är också en sån här svart rektangelklump, fast den ligger liksom ovanpå linjen istället. Så de där är ganska förvirrande lika, kan tyckas. Fjärdedelar har en motsvarande paus som jag tycker är svår att rita. Den ser ut ungefär, ska jag väl säga då för säkerhets skull, sådär. Åttondelspaus, eller förlåt, fjärdedelspaus. Åttondelarna har motsvarande den där pausen. Vill man att det ska vara tyst i ett halvt taktslag, då är det den där symbolen man använder sig av. Sextondelar, även de en paus, och den är ju ganska lik åttondelspausen, men har två sådana här flaggor, eller så kallar de, istället för där, eller, ja, där åttondelen hade bara en flagga. Så där ser det ut, så där har vi notvärden i sin grundform. Helnot, halvnot, fjärdedel, åttondel och sextondelsnoter. Alla de här var ju på något sätt delbara i två. Om man vill förlänga ett notvärde, man till exempel tycker att man vill sjunga i tre slag istället. Ja, då hade vi ju liksom ingen enhet för det. För en helnot, det var ju fyra slag, halvnoten var två slag, fjärdedelsnoterna var ett slag. Men vill jag nu ha tre slag, att en ton ska täcka tre taktslag istället, vad gör man då? Jo, då finns det lite olika sätt att göra det där, och de ser ut så här. Ofta så använder man en punktering, alltså att man skriver noten, i det här fallet en halvnot, och sätter en punkt efter. Och den här punkten betyder att man förlänger notvärdet med hälften. Så när halvnoten nu då skulle täcka två taktslag, så lägger man till hälften av det, det vill säga 1, 2 plus 1 är lika med 3. Och därmed har vi fått att bli tre taktslag på den där tonen. Det där skulle man också kunna skriva så där, och ibland gör man så istället i praktiken. Och vilken av de här man väljer, det påverkas lite grann av det musikaliska sammanhanget. Så det kan se ut på båda visen faktiskt. Här har man istället gjort så att man har tagit en halvnot och gjort en båge, en bindebåge, över till en ny fjärdedel. Så det betyder 2 plus 1 är lika med 3. Alltså samma resultat som med den som stod där högst upp. Det här med punkteringar, man kan också gå vidare ett steg till och göra en dubbelpunktering. Det är inte så ofta man ser det, men det förekommer faktiskt. Och då är det så att halvnoten förlängs först med halva sitt värde, det vill säga med en fjärdedel. Och sen förlängs den med sin halva sitt värde. Så då blir det som en halvnot plus en fjärdedel plus en åttondel. Så då kommer den här grejen att visa att här är det en ton som ska räcka i 3,5 taktslag. I praktiken så ser man inte det där jätteofta, av det enkla skälet att det kan vara lite svårt att läsa. När man är mitt uppe i musiceringen så kanske man inte hinner ha koll på alla punkter. Utan då skulle man kunna skriva precis samma sak antingen så där, som en punkterad halvnot som är överbunden till en åttondel. Eller kanske ännu hellre så där, som en halvnot som är överbunden till en punkterad fjärdedel. Och alla de här tre sista exemplen blir alltså precis samma resultat. Men den där kan vara lite svår att hinna med att läsa. Den där kan också vara lite svår att läsa, för man kan missa den här punkten och så blir det konstigt. Och den där är förmodligen den enklaste. Alla tre är korrekta, men den nedersta är förmodligen den bästa, skulle jag påstå. Så det var punkteringar och överbindningar. Två olika sätt att visa att en ton ska förlängas. Nu ska vi testa att sjunga ett litet exempel, ett litet rytmexempel med olika notvärden, än så länge relativt enkla. Det här går alltså i 4/4 takt. Det börjar med en helnot och sen blir det två halvnoter, fjärdedelar, halvnoter. Om vi tar det här första exemplet bestående av fyra takter först och sjunger på en enda tonen där, till exempel på na. Och se till nu att du låter varje na räcka precis så länge som notvärdet anger, annars är det som ingen idé med själva övningen. Så vi börjar där, na, du går så här fort, 1, 2, 3, 4, na, na. Na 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 na. Så. Hoppa
hoppas ni ser det här. Jag har haft lite problem med belysningen här. Om vi då tar den där, det här exemplet istället. Här kommer det att bli lite svårare. Därför att här blandas det in en paus på sista raden. Och det förekommer också en punktering där av den här fjärdedelsnoten. Plus en paus till på slutet. Så samma tempo som förut. Na, och där hade vi tonen. En, två, tre, fyr. Na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Paus. Na, na, na. Paus. Så var det. Hoppas ni var med där på punkteringen. Vi kan ta den en gång till, precis samma sak. Börja. Na, två, tre, nu. Na, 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 na. Så var det. Vi tar ett exempel till. Återigen, lite svårare nu då. Det är så själva exemplet lite längre och sen har det ytterligare konstigheter i sig. Det börjar här då redan med en punkterad ton. Där har vi en halvpaus. Det var ju en sån här svart klump som låg på en linje. Åttondelar, där har vi fjärdedelspauser. Här har vi en överbindning som vi då som sagt hade kunnat skriva som en punktering istället. Men här valde jag den här varianten. Paus, annan typ av överbindning där. Punktering där för att blanda konfekten lite grann. Pauser och en överbindning. Så lite snårigare, men vi provar den istället. Och vi har fortfarande den här tonen som utgångspunkt. Det går fortfarande i 4/4 takt. Och vi börjar på där. En, två, tre, fyra. Na, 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 paus. Na, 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 paus. Na, paus. Na, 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 na. Jag tänker mig att den där... De här sista två raderna kanske ställer till lite problem. Så vi kan ta bara därifrån de sista två raderna en gång till. Hoppas ni ser. Na, en, två, tre, fyra. Na, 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 na. Där var det över. Det här kommer jag att lägga ut lite mer exempel på rytmläsning så att man kan öva på det. Okej, men det finns kanske andra notvärden man skulle vilja få in också. Sånt som inte har med delbarhet i 2 eller 4 eller så att göra. Om man nu vill att det ska få plats 3 toner inom ett enda slag. Till exempel 3 toner på ett enda slag. Så här. Na, na. Na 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 na. Då var det ju 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så. Förekommer ganska ofta i musikens värld och då skriver man det så här. Då är det 3 toner som sitter ihop med en balk ovanför. Och dessutom skriver man en 3 för säkerhets skull och ofta, inte alltid, men ofta en klammer dessutom över de här tonerna då. Trioler, 3 toner som är ihopsatta inom samma tidsförlopp som en enda fjärdedel. Om man nu istället vill ha 3 toner som ska rymmas inom samma tid som en halvnot. Ja då det är också trioler, men fjärdedelstrioler kallar man det då, konstigt nog. Åttondelstrioler, för de ser ut som åttondelar med den här balken här. Och fjärdedelstrioler. Så det här skulle låta då i det här tempot. En, na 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 na. Så där någonting. Däremot 1, 2, 3, 4. Na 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 na. Så där någonting. Om man vill ha 4 toner inom samma tid som en fjärdedel. Ja, men då blir det ju 16-delsnoter, så det var inte så intressant just nu. Det finns i och för sig kvartoler också, men inte så
användbart i 4/4-takt som vi låter allting ha som utgångspunkt här. Men visst, det kan finnas kvartoler också. Däremot kan man i sällsynta fall, och det händer väldigt sällan i de låtar vi sjunger ska jag ju säga, men det kan ju vara kul att känna till ändå. Man kan stöta på kvintoler. Alltså att inom den tid som en fjärdedel tar på sig vill man pula in 5 toner istället. Sådär. Kvintoler är faktiskt ganska svårt att sjunga och spela. Kanske mest för att vi är så ovana vid det. Trioler kan de flesta få till, kanske utan att veta vad det är man gör egentligen. Men vi är ganska hemma i det här. Man kan gå ännu längre, man kan gå till septoler, 7 toner inom loppet av det. Och så vidare, till och med nonoler har jag inte skrivit ut, men alltså 9 toner då inom samma tidsrymd som den där ensamma taktslaget. Och skulle vi då ha ett litet notläsningsexempel även på detta, där vi blandar friskt, och här kommer det att bli lite körigt kanske, så skulle det kunna se ut så här. Det är 1, 2, 3, 4, 5 takter totalt. En takt där, så var det 2 takter på en rad, en ensam takt och en ensam takt. Här på första raden så har vi fjärdedel, 2 åttondelar, vi har åttondels trioler, en fjärdedel igen, halvnot, punkterad fjärdedel, en åttondel. Här har vi fjärdedels trioler, halvnot, åttondelar, åttondels trioler, sextondelar, åttondelar, punkterad åttondel, sextondel, punkterad åttondel, sextondel, åttondels trioler, och allting avrundas då med en vanlig fjärdedelsnot. Lite klurigt kan det här bli, men vi testar väl det här vid en ton att sjunga på, na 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 na. 1, 2, 3, 4. Na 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 na. Var den lite svår? Ja, kanske. Låt oss ta den en gång till och se om vi har bättre lycka den här gången. Och det kan vara smart att göra som jag nyss gjorde när man ska sjunga ett sånt här exempel, eller man ställs inför en ny notbild överhuvudtaget, en ny låt eller så, att man först försöker titta igenom vad finns det för svårigheter här som kommer att drabba mig framöver, så att man är lite förberedd på dem. Sådär. Där börjar vi igen, och det var väl den tonen kanske, ja det var det. 1, 2, 3. Na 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 na. Så var det. Om vi ska ta en liten kort repetition av detta, så sa vi först att den grundläggande enheten här, det var en helnot. Helnoten förökade sig genom delning till 2 halvnoter. Så det ryms alltså 2 halvnoter på samma tidsrymd som en sådan. 4 slag på den, 2 slag vardera på dem. Fjärdedelar, 1 slag på varje. Åttondelar, då är det 2 toner på varje taktslag om man säger så. Åttondelar, glömde jag säga förut, de skrivs ofta med så här balkar ovanför om det är flera åttondelar i följd. Skulle det vara en ensam åttondel så skriver man den så där, alltså en ton med en liten flagga på. Sextondelar, ytterligare ett snäpp i delningsprocessen. Varje sånt här notvärde motsvaras av en paus. Helpaus, halvpaus, fjärdedelspaus, åttondelspaus, sextondelspaus. Sen så pratade vi om
punkteringar som ett sätt att förlänga noter. Och det ska också säga att även pauser faktiskt kan punkteras. Så en punkterad fjärdedelspaus betyder att man är tyst i ett och ett halvt taktslag. Vi pratade om överbindningar. Och sen hade vi olika exempel på detta. Så vill du så kan du titta på delar av det här igen. Annars så ses vi i nästa avsnitt. Tack så länge.